Ja, men jag nåddes av det här beskedet under eftermiddagen med otroligt blandade känslor såklart. Det är ju en djup personlig tragisk liksom, tragedi och en stor politiker som lämnar Centerpartiet och Europaparlamentet. Och möttes av det beskedet här under eftermiddagen och det har varit mycket att smälta. Mm. Stora skor att fylla efter Fredrik Federley, eller hur känner vi inför den uppgiften? Ja, men Fredrik har ju varit en enormt stark företrädare för Centerpartiet i framförallt klimat- och miljöfrågorna. Och det är ett enormt ansvar som axlar att ta över efter honom i Europaparlamentet. Så att det är klart att det är stora skor att fylla i Europaparlamentet, men jag ska göra mitt absolut bästa när jag nu åker ner. Mm, om vi fokuserar på dig då, har du den erfarenhet som krävs för det här jobbet? Det är ju ett stort ansvar som vilar på Europaparlamentariker. Ja, men jag tror och hoppas det. Jag drev en aktiv miljökampanj, eller en valkampanj baserad på miljö- och klimatpolitik. Och det är ju där jag hör hemma. Jag jobbar till vardag som civilingenjör inom energifrågor. Och har ändå en liksom bakgrund i miljö- och klimatfrågorna. Och det kändes som att det också gick hem i valrörelsen. Även om det inte gick hela vägen i våras när jag kampanjade till Europaparlamentet, så kände jag ett enormt stort stöd. Och det var många som kände att det här är viktiga frågor som Centerpartiet måste lyfta in. Jag tror att jag kan komma in med teknisk kunskap och expertis. Inte från så mycket tidigare politiska engagemang som politiker, men med lång bakgrund i Centerpartiet och med liksom kunskap från energiindustrin helt enkelt.